Baxter kommer igång igen och kör till vänster till Baxter. Bergman är igång sent om sidor. Vad händer där bakom? Jansson först utifrån alternativet. Martin Björns på tredjeplatsen. Och Latt får en bra lucka i framledningen nu, Johan. Ja, jag lämnar dig lite här nu. Nu kör det här. Yes, kör hårt nu. Och Latt är det som har greppet om första platsen. Sen så är det Jansson som ligger bakom nere på andra platsen. Han var ute och tagit alternativ. Hårdkamp med Björnsson ligger på tredje platsen. Samson som ligger på fjärde platsen. Björns kommer upp och försöker attackera på ytterkurvan ner mot Hornån där borta. Lugna ner sig på tredje platsen. Samtidigt som Hollander får en större lucka där framme i ledningen. Och är väldigt aggressiv. Samtidigt som tyvärr då Stefan Björnsson fått kasta in handduken precis i ingången till åkervarvet. Martin Björns har en slått av en flagga. Svänger in och spänger i alla fall någon poäng. Tråkigt för hans del. Som är på väg emot en bra prestation. Känns som det är Micke Hollander. Han ökar faktiskt i framledningen. Jonsson brukar kunna åka sjukt snabbt, men hänger inte riktigt 100% med det tempot som Hollander har dragit upp. Så har vi då Samuelsson som ligger på tredje platsen. Skulle tro för Samuelsson sten att kanske det är lite brist på motoreffekt mot de framförvarande bilarna. Hollander är i alla fall ute i jokern här nu. Motta bak mot Jansson. Han kommer att kunna greja det här ganska klart faktiskt. Hollander. Hollander med dubbla segrar i tvånen också. Här uppe i ledningen. Bergsmans bil har slagit igen på sitt. Går bara på tre cylindrar. Tråkigt för hans del. Ligger på fjärde platsen just nu. Hollander är alltid jämte fram i ledningen för Jansson på andra platsen. Samuelsson på tredje platsen. Bergsman på fjärde platsen. Inom mål, Micke Hollander tar hit segern på ett övertygande sätt i det här tuffa hitet. Robin Jansson i mål på andra platsen. Samuelsson tar tredje platsen. Bergsman tar fjärde platsen. Lite bärningar ute på banan medan Hollander kommer in mot målet. Ska få knäppa loss här, så kikar vi på vilka vi hittar i nästkommande hit nummer 14 med 206 Kristoffer Engström från